Hej och varmt välkomna till ännu en kvantastrologisk rapport med mig Eva Kristoffersson och vår firma Soul Warrior Energy som jag har tillsammans med min allra älskade feelingflamma Lisa Aurelius. Det här kommer idag att handla om fullmånen den 30 november 2020. Eklipserna är i full gång och och det händer så mycket nu framöver. Den här klimaxfinalen av 2020 och starten av 2021. Starten av Vattumannens tidsålder. Då ska vi se på en runa för fullmånen som sker i tvillingarna. 10, 8 grader och några minuter, 50 minuter eller vad det var, i tvillingarna. Och då med solen i skytten motsvarande grad. Och här får vi Kenas, som är elden. Eldrunan. Som brinner och ger oss passion, glöd, förbränner det gamla, ger oss livet åter. Och vi är ju nu i skyttens säsong. Solen i skytten. Skytten som är ett eldtecken. Som är det tredje och sista eldtecknet efter väduren och lejonet. Och som är då ett kollektivt eldtecken att nå de högre visionerna. Vad är det du tror på? Vad är det som finns för lagar i den här världen egentligen? Vad är det som sker. Det handlar mycket om den här förståelsen för världen och att förändra vår värld. Eh, vi ska se vad den här lilla boken säger om Kenas, elden. Det märktes ju en stor skillnad här. Lisa påpekade när solen lämnade Skorpion. och vi gick in i skitens tecken här, 21 november. Där har vi den. Eh, Kenas då. Det är då facklan som lyser upp eh, salarna. Det är också att skänka ljus. Det är solen är ju den ultimata elden. Vår kära sol. Det är lågan som lyste upp i mörkret, mörkret, erbjöd värme och användes för att tända den heliga elden som brann vid högtider. Kenas är den inre eld eller röst som vi alla har inom oss. Och det kan vara lätt att vi tappar tappa vår inre vägledning här i den stress som har funnits i det här systemet vi har levt i. Så att se över din eld. Låt den brinna, tänd den om, om den har slocknat. Det är också så att acceptera att vi alla bär en gudomlig gnista inom oss. Och det här då, instigningen i oss själva ger oss tillgång till vår inre inspiration, till vår, vår låga, vår passion. Och det är den som driver oss vidare och som kommer att leda vidare. Vi har ju, nu, mass har ju gått från att vara varit retro, inåtvänd och, och är direkt. Och förhoppningsvis lärt sig att ibland vänta med handlingarna och förankra dem med den feminina energin. Och mass är ju då den maskulina energin. Men samtidigt då våga ta sina steg också. Sen ska vi ta ett kvantarvkort för den här fullmånen i 30 november. Och den sker, förresten, fullmånen sker... Jag ska, se, jag ska ta och slå, kolla det. Den är klockan 10.30 10 den 30 november. Det är mycket ett och tre och här. Det här då, som jag drog nu kortet, det här är ju faktiskt Venus. Den feminina energin, kärleken, närheten, skönheten, det receptiva. Det som nu återinförs på jorden. Som en ledande energi, som en både vägledande och ledande energi. Att vi alla behöver den här eh, omtanken, känsligheten innan vi ger oss iväg och skapar nya eh, besvär eller eländen eller vad det nu är för någonting. Det här är då drottning av Stava. I den här. Och jag kan ta och se vad den här lilla boken säger om den. Drottning av Stava. Venus. Ska vi titta lite extra på Venus sen här. Det här är... Mm. Det representerar en kraftfull, modig, oberoende kvinna som inte alls är som den stereotypa kvinnliga modellen som har varit på jorden nu och är på jorden nu. Vilken modig vision behöver du ta till dig? Vilken modig vision Behöver du ta till dig? Vilken femininitet? Kraften i känsligheten behöver du acceptera? Mm. Och sen ska jag hoppa direkt tänkte jag på horoskopkartan här. Det är ju då, eklipsperioden är ju så stark och det har ju varit en massiv rening. Jag har själv, ja, vissa dagar har varit besvärliga. Det måste jag säga. Jag har återfått problem med, med mitt baschakra, höften. Det kommer upp grejer i benet, höger ben och så här, höger sida. det vänstra matematiska, logiska hjärnhalvan och så vidare. Så att det är, jag tar nya tag med allt som innebär helande för min egen del. Och det passar bra, för den här perioden leder ju upp till den här fantastiska Eh, jupiter saturnus konjunktionen i nollgrader i vattenmannen. Eh, som sker då vid samma dag som vintersolståndet. Och dessförinnan så har vi en solförmörkelse vid nymånen då i eh, skytten. Så att eh, det här är det eh, grand final. Och då, när nu... Allting höjs i frekvens när vi... Det är som att vi förbereds för att stiga in i det nya. Och då är det så viktigt att släppa det gamla. De här tidslinjerna som, som vi nu färdas mot och i är helt annorlunda än de gamla. Och då så är det ju då viktigt att inte falla tillbaka i det gamla sättet att hantera, det är ju en holografisk, individuell spegelvärld. Och därför så har vi, vi ljusarbetare nu lärt oss att, och lära oss att hålla vår egen frekvens, att hålla uppe tacksamhet, glädje och, och allt vad det är i sig själv, oavsett vad. Men då är det väldigt viktigt att inte dra tillbaka till det gamla. Att... Eh, tredje världen då, vare sig det gäller pandemin och rädslor kring det, eller USA-valet eller vad det än är i tredje världen. Det är inte det som är huvudsaken nu. Huvudsaken är att hålla sin egen vibration så hög och kärleksfull, och vara så kärleksfull som möjligt mot sig själv, och kunna hålla kvar den energin, och förankra den här perioden, för då får vi den här nya Vattenmannens gyllene tidsålder Men man vi har både hjärta och intellekt med oss. Och Vattenmannen är ju då en kollektivtecken. ett väldigt rebell, ett oberoende individualitet, men för det kollektiva. Det är vattenbäraren som kommer med kärlekens gåva. Och när både vatten, eld, luft och jord möts, när allting är med, då får vi det här lyftet, vi blir galaktiska. Vi har ju, många av oss, vi är galaktiska. Ni som lyssnar på den här kanalen är med allra största sannolikhet också stjärnfrön. Det vill säga, du har haft liv på planeter kring andra stjärnor. Och dessa är väldigt mycket inblandade här. För att den här fullmånen sker vid den kungliga fixstjärnan Aldebran och mitt emot den kungliga fixstjärnan Antares. Så jag ska ta och visa detta. Och förklara detta med att... Att få vara med om en sån här eh, månförmörkelse. Den är eh, inte synbar i Sverige, vad jag vet. Eh, Månförmörkelsen. Men energin känner vi basken vi av. Kommer att känna av. Eh, det är som de här portalerna som var här vid 11 till 15 november öppnade upp någonting helt nytt. och Då, då får man acceptera att det som... Det gamla som är kvar i en som inte matchar den nya frekvensen, det gör ont och det behöver tas om hand då. Det är det här reningsarbetet. Det är det som, som Kiron och Kärreklor gör. Kiron här i början på väduren och Kärreklor tillsammans med Saturnus och, och Jupiter här borta i stenbocken. De äkta makarna som hela våra djupaste, djupaste sår. Eh, jo Månen, 8 grader och 43 minuter i tvillingarna. 10.30 den 30 november. Och solen motsvarande mittemot här. Och det här är då bara lite mer än en grad från 10 grader prick. Där finns Aldebran. Det ser ni här markerat om ni ser i det här eh, programmet som jag har. För horoskopkartor så kan man välja några fixstjärnor så har de valt ut några av de viktigaste. Och då räknas den här Aldebran som en av de viktigaste här. Och Antares, som ligger här mittemot. Och det finns bara fyra kungliga fixstjärnor. Och det kungliga där är ju att vi ska alla bli kungar och drottningar i våra egna liv. För att när vi accepterar vår egen av vår egen verklighet, då är vi ju det. När det är du som tar tillbaka kraften och styr ditt eget liv. Nej, det att, och, och, men för att komma dit så behöver vi ta sig igenom all den här programmering, allt det här fastlåsta, allt det som sitter lagrat i våra kroppar. Så det är därför vi har ont, och därför det är så mycket som händer. Och så där. Men vi är på väg mot detta, att, att hoppa in i en multidimensionell värld där vi individuellt, själv bestämmer du din verklighet. Och tron på ljuset, på livet, på kärleken, på freden. Eh, och då är det här en, en absolut fantastisk månförmörkelse. Det är ju en fullbordnad, det är någonting, en förlösning. Men att den sker just vid aldebarnantars är ju otroligt. För jag har, har ju då studerat stjärnorna här och vaknat upp själv till det här med ursprung från stjärnorna. Och de här fyra kungliga fyrstjärnorna är ju de, några av de allra viktigaste. Och de visar vägen då. Aldebaran är ju söder. Det är solen, det är ingen Mikael. Men det är framför allt, som jag ser det, visionären för stjärnfuruppdraget. Det är att lysa upp, det är Buddha-stjärnan. Att visa vad är det som är vägen, vad är det som är kärleken i livet? Och vad är det som behöver förändras? Eh, och här kommer ju månen att vara då. Och här sker det då, eh, din, din känslighet och eh, din kvinnliga energi eh, känner av den här månförmörkelsen väldigt starkt. Din emotionella kropp kommer känna av den väldigt starkt. Och det sker i sjätte huset, och här finns också norra Norden, som är vad vi är på väg mot nu kollektivt och i tvillingen här. Dels är det några Norden där vi Orion, att hela dualiteten. Och sjätte huset här handlar om kropphälsa. Att ta hand om det fysiska, den kroppen. Och att hela den. Och där, där behöver vi jobba mycket på alla sätt och vis. Tillsammans med känslobefrielse också ta hand om, om den fysiska livsenergin. Hitta dagliga rutiner som fungerar och förbereda oss för det här frekvensskiftet som kommer att ske nu framöver med månförmörkelsen, med solförmörkelsen och med vintersolstånd och Jupiter-Saturnus-mötet. Det, det, det är på väg. Och det är nu vi förankrar ljuset här på jorden. Och Aldevaran är då tredje ögat också. Det är den att kunna se igenom mörker, att kunna se med andra ögon, kunna ha förståelse, förstå att alla går sin unika själsvecka. Att, att du behöver inte lägga dig i andras liv, ta hand om ditt eget, typ. Och mittemot, i den här, en, en månförmörkelse innebär ju då att solen är på ena sidan, jorden och månen är på andra, så skuggar jorden månen. Eh, där ligger ju solen vid Antares. Man tar alltså Skorpionens hjärta, det är de djupa hemligheterna. Det är också en interdimensionell portal till Andromedagalaxen. Eh, styrs av Mars och Jupiter. Och eh, Aldebrand styrs av Merkurius. Eh, kommunikation och Uranus. Eh, det är då en axel här med en polaritet mellan tvillingarna och skyter, mellan elev och lärare, mellan... Eh, Ungdomlighet, äventyr och vishet. Denna axel handlar ju också då om sinnet, Aldebaran. Som då är hjärna, hjärta till exempel. Och sinnet och sen är det hjärtat, Antares. Och när vi får då balans sägs det i den här, på den här axeln, inte bara balans utan integration, att vi förstår enheten i de här inblandade elementen, luft och eld, luften eldar ju på elden, och eh, vi har då det här att andning, sprida, kommunicera. Men när vi får enheten i förståelsen för detta, att vi vi hittar en, en helt annan världsbild. Då faller det på plats. Saker och ting eh, eh, blir förklarligt som har varit oförklarligt i ditt liv. Eh, och denna aktie är så oerhört viktig då i astrologi och i stjärnfrö-astrologi. Eh, och där stjärnorna har ju använts i... Ja, tusentals år, ja, ännu längre tillbaka. Astrologin grundades av Torrt Merkurius för sig 35, 40, 50 tusen år sedan. Eh, så där, det här är då en, en, en fantastisk öppning här. Och då är det så att jag blev alldeles till mig här om kvällen för att eh, månen passerade ju eh, de här i stenbocken. Här, då. Och syntes, djupet Jupiter, och så fick jag se Saturnus, och sen kom Mars också. Och jag rekommenderar att om det är en molnfri kväll, och börja gå, titta tidigt på kvällen i skymningen, tidig skymning, kanske fem, sex, mellan fem och sju, så syns det allra bäst. Och då kommer du i söder, rakt i söder, att kunna se Jupiter, och så Saturnus alldeles intill, lite snett till vänster ovanför. Men de närmar ju sig varandra nu. Jupiter håller ju på närmast till att närma sig Saturnus. Här är det så att vi kan följa den här magiska konjunktionen. De är redan i, astrologiskt räknas de i en konjunktion. De är redan tillsammans, men det kommer bli en exakt då, den 21 december. 19 och 18 tror jag det är på, på kvällen. Och det är staten då, många räknar det som staten på Vattenmannens tidsålder. Samma dag som vintersolståndet. Det är en magnifik energi demonstration av universum för att vägleda oss. Och detta kan vi då se på himlen. De ligger raskt lågt så det beror på hur du bor om du kan se horisonten lågt. Och sen eh, i väster, blir det va? Nej, förlåt. I öster så har du mars och den står högt upp. Eh, och den eh, syns längre in på kvällen men just där kanske 6-7 så är den rakt i öster, planeten Mars. Och, de lyser ju mars, och alla planeter lyser ju bara utav solen, reflektionen av solens ljus, precis som månen. Så därför är det så bra att se dem i skymning eller i soluppgången. Så passa på. Och det var första gången jag fick se Saturnus sedan min ungdom, sedan tonåren. Jag studerade stjärnorna, var intresserad av det redan på den tiden. Eh, så, och då kommer vi in på det här med Saturnus, den holografiska verkligheten, vår, vår yttre verklighet, nästan tiden, karma. Och här har vi ju då i eh, den här eh, tidpunkten så är ju Saturnus här på väg upp mot Vattuman, eh, eh, men fortfarande i eh, eh, stenbockens tecken. Och här är ju en så stor förändring, så då, kom en så stor förändring av hela den värld vi lever i. Vi håller på att omtolka, omforma, hitta oss själva, eh, skapa vår egen verklighet. Eh, allt detta har med Saturnus att göra. Vad vi ser, vad vi känner, vad vi upplever och så vidare. Vad är möjligt? Eh, och vi håller på att ta ansvar nu för ljuset här på jorden. Vi håller på att förändra allting. Och då är det också så att Saturnus är gränsen för vad vi kan se när vi tittar ut på stjärnorna. Vi kan inte se Uranus med blotta ögat. Och Denna gräns symboliserar då den holografiska verkligheten. Som är, Saturnus är liksom gränsen. Sen kommer Uranus utanför och bryter upp den här och säger till Saturnus att nu har du gamla Saturnus, nu har du blivit för strikt och patriarkalisk och, och Eh, gammaldags. Nu vill vi ha lite nytt här, nu vill vi ha vattenmannens energi och frihet. Eh, och så gnabbas de, eller vad de nu gör, men Uranus är ju den starkare i det här eh, konstellationen och kommer då att förändra den här eh, världen. Och Uranus ligger här i oxen och det innebär också då att det här skiftet som sker nu påverkar Moder Jord, det påverkar alla system egentligen. Alla, bland annat det ekonomiska systemet. Och vad det blev har jag absolut ingen aning om. Jag vet bara väldigt säkert att det är en oerhörd förändring som sker. Och ju mer du förbereder dig själv, fysiskt, emotionellt, känslomässigt, din kropp, mentalt, desto mer kan du stiga i frekvens och komma in i de nya tidslinjerna som landas här på jorden nu av oss i samarbete med de högre sfärerna och alla stjärnvarelser som hjälper oss i den här tiden. Och då är det så att du kan, du kan också då, om du vill läsa mer om de här så kan du med fördel läsa Lisas blogg eller på Facebook eh, kring de här händelserna som sker, så beskriver hon väldigt målande och astrologiskt fantastiskt bra eh, vad det handlar om, med ett enkelt och, och eh, fint språk. Eh, det är ju också då en, en stor, stor förändring av det här samhället vi lever i som är på väg. Det är inte säkert att det kommer att synas till början med, men, men det märks ju och pandemin har ju verkligen satt sina spår. Det var ju, kom ju efter det att ju Saturnus och Pluto möttes. Och nu kommer Jupiter och Saturnus att möta. De här mötena, och vi har haft Jupiter och Pluto som har mötts. De här mötena med de yttre ger oerhört stora förändringar. Och nu är vi mer mottagliga också, det blir ännu större förändringar. För vi har börjat landa ljuset här. Den här Uppvaknande processen är på gång, den är på väg. Eh, och, då, och då har vi den här fullmånen vid de här kungliga fixstjärnorna sätter ju en ton av eh, något ödesmättat. Eh, Men nu är det vi själva som tar tag i livet och skapar vårt eget öde. Det är liksom skillnaden, det är inte det yttre längre som är det som bestämmer, utan det är det inre. Och Där krävs det ju träning och att inte gå tillbaka till den här gamla tredje världen Och där håller vi på att pendla nu, fram och tillbaka, som jag ser det. Och Venus drog jag ju som en tarocco Och Venus, den feminina energin, är i Skorpionen, då, tillsammans med MC där. Och i slutet på Skorpion finns det också Merkurius vid den här fullmåne, så vi, vi kommer inte undan Skorpionens djupa sanningssökande. Och det är ju bra det, men det kan vara ganska jobbigt ibland. Men det är tacksamt. Tack, tack, Skorpion. Fast du är jobbig så är det... Jag tackar dig. jag behöver komma upp, och varje gång som du kommer upp jobbiga saker efterhand när man har gått igenom det jobbigt så inser man ju att det var, det var jättebra att det kom upp. Men det, det är inte alltid man fattar det till början börja med. Så Venus ligger här och ligger ju mitt emot Uranus vid den här fullmånen som då är en månförmärkelse och som då är en extra stark portal. Och det innebär att din, din kärleksenergi här lyfts ju fram av Uranus och vice versa så kan den här förändringen nu, den här jag beskriver att Uranus och Saturnus har ett växelspel här. Uranus, friheten, det galaktiska kosmiska, Saturnus det jordiska, tredimensionella, men också ansvargränser. Det finns något väldigt bra med Saturnus också, absolut. Vi behöver lära oss handskas med allting. Och de här, de här för en, en, en dans här, Uranus och Saturnus. Och så kommer Venus in och stödjer då Uranus här och ger Uranus en, en kärlekskraft i den här fullmånen, att nu är det dags, nu är det dags att förändra. Nu är det dags att stiga in i den nya världen av fred, frihet, kärlek, eh, skapande, liv, lust. Eh, det ligger också den här i femte, femte huset. Att ha... ha eh, livsknistan, passionen med dig. Att våga tro på ditt egen kraft, att du kan kärleksfullt ta hand om allting. För du är ett stjärn, för du har, du har med dig en mängd kunskap om det här, fast du inte har en aning om det på medvetet. Och Merkurius är det här i slutet på Skorpionen. Och det är i elfte huset som handlar om Vattumans liknande Vattuman, som handlar om den galaktiska eteriska eten, Men också vänner. Och det här med tankarna då som är, är handlar om, kommunikation, är ju så att i och med att vi har varit i en mental programmerad hjärnkontrollsystem, så ett av de viktigaste stegen att förbereda sig för det här nya är att släppa sina tankar, bli nollställd i hjärnan. Att hitta nollpunktsenergin där. Och då kommer det magiska att vi kan få telepati, vi kan få nya gåvor här föra psykiska gåvor kring saker och ting som vi inte har en aning om. Och då kommer det andra tankar. Och frågan är här... Eh, vad lägger du din energi på? Eh, är det ett, eh, på det gamla systemet, på frukt? Ditt tänkande, din energi, din vibration. Vad är det du fokuserar på? Är det det nya eller är det, det gamla? Man kan ju inte tvinga sig själv att vara bara i det nya, utan man får ju acceptera ett fram och tillbaka här, men man behöver maximera det här att vara i den nya vibrationen, att vara i det nya tillståndet i sig själv och minimera det äldre. Och detta leder då till en spiral av förändring, en alkemisk spiral som skorpionen är så bra på. Och sen har du då solen då där i vid Antares, skorpionens hjärta. Men solen är i tolfte huset, så den här fullmånen kommer ju att lyfta upp det här dolda i dig. Det kommer att bli ännu mer att renas, för att ju mer du accepterar att allt det du får utifrån är en spegel av dig själv, och ju mer du renar dig själv, desto bättre kommer du att kunna ta emot den här nya tiden, eller inte bara ta emot, du kommer att kunna stiga in i den. I de tidslinjer och de frekvenser som är på väg. Att bli där, och Uranus står mycket för det här också. Att kunna hoppa mellan verkligheter, att kunna förändra saker och ting. Sådär. Och att jag talar då så mycket om hela det här, det är också för att vi har en sextil till månförmörkelsen, både månen och solen. Solen är en trigon till Chiron. och det är en sextil till månen här. Eh, och det är, är att uttrycka också sin smärta, eller uttrycka det, det som du behöver hela. Att kommunicera, att eh, vara mänsklig. Eh, det, den här. Förändringen då i Stenboken här är ju... Det, det, de, skulle vi säga som så här att det är inte frågan om ett nytt tredimensionellt system som vi ska ha politiskt, etc. Utan det här är frågan om en total renovering, en total uppgradering Och det är Pluto som, som är den största förvandlaren i det fallet. Och Pluto är kvar flera år här i Stenboken. De politiska och... Och den struktur samhället har kommer att förändras och är redan förändrat. Och där har du, i den här, personligen i den här mångförmörkelsen, så har du i första huset här. Att verkligen våga ta tag i ditt liv själv. Att skapa din egen holografiska verklighet och träna dig på det. Mm. Vi har ju kvar Neptunus då, som jag ser det här. Och Neptunus blir ju eh, direkt, 29 november, några dag dagen innan den här månförmörkelsen. Och då sammanfaller ju dessa båda energier. Och Neptunus eh, är ju andlighet, källande, det men också lögn, illusioner och så vidare, främst under fisk i fiskarnas tidsålder. Och här har, har vi ju Neptunus nu i en mycket stark kvadratur till södra och norra Norden, månen södra och norra Nord, vårt arv och vår framtid. Den här kvadraturen på, den blir exakt i januari någon gång och det pågår under flera månader. En februari också. Så att det här är en långtgående, och Neptunus-transit känns ju inte så här eh, som de personliga, till exempel mass-transit. Eh, eller som men det är långtgående förändringar för att få människor att vakna upp till det spirituella. Att hitta sanningen bakom livet att i, i den här skuggvärlden. Att kunna se med helt andra ögon, se enheten i saker och ting. Och kunna het, hitta ett uttryck, en kommunikation för din andlighet. Att kunna sprida detta och att våga låta känslorna flöda. Det, den här kvadraturen utmanar dig, mellan Neptunus då och månens noder, utmanar dig att gå din egen väg, men att göra det i samklang med din egen kärna, med din egen spirituella själ, din, din inre kompass. Att mer och mer lämna det här tredimensionella världens gamla värderingar och gamla sätt att kommunicera på. Det är också så att eh, vattumannen och Uranus står ju också för ny teknik. Nya möjligheter. Och det är så intressant för att den här fantastiska jupiter saturnus konjunktionen är ju nollgrad grader i vattumannen eh, på dagen. Nollpunktsenergi, oändliga möjligheter. Och det gäller att släppa det gamla linjära sättet att tänka på och låta det komma det nya till oss. Då får vi hjälp från vårt eget inre, från stjärnorna, från andra som är här på jorden och i, i vare sig kring oss. Mm. Ja, det är en, en magnifik tid vi lever i. Och eh, omskakningarna är stora och kommer att fortsätta bli stora. Och delta gärna. Vi, Lisa och jag har, har ju eh, Ombergs ljusarbete, Vi har den tillsammans. Men vad jag vill säga är att vi har ju meditationer vid alla dessa händelser. Morgonförmörkelsen 30 november, eh, solförmörkelsen 14 december och vintersolståndet Eh, och Jupiter Saturnus den 21 december och sen då fullmånen i kräftan den... Eh, vad var det? Datum på den? Eh, 30 december. Alla dessa har vi meditationer vid klockan nio på kvällen den dagen det händer, nio till halv tio. Du ansluter i ditt hjärta, du sitter hemma, eh, på enkla, eller var du är. Och det finns skriven målintentionsformulering. intentionsformulering, men du sätter också din egen intention kring det hela. Och sist var vi 656 stycken. Fantastiskt. Tack alla som var med. 656 ljusarbetare minst mediterade vid nymånen här i Skopionen. Och detta ljus sprider sig här på jorden. Det är ljuset från norr. Fortsätt, kom gärna med på dessa nu meditationer i, i här vid de här eklipserna och det här stora som hände här 21 december. Och sen landar vi det. Och känner du dig annorlunda någon dag, att du inte kanske känner igen dig i din värld eller eh, du drömmer väldigt mystiskt eller så. Det kan vara så att du har hoppat en tis, till en ny nivå, till en annan tidslinje. Och då är det bara slappna av och ta emot det som kommer då. Så det har varit såna dagar för mig här, absolut. Och jag tror att många går igenom det här och, och gör de här eh, hoppen mellan tidslinjerna utan att vi mentalt noterar det knappt. Och nu är tiden då inne för oss att bygga det nya, att förenas här i det här nya tidens eld omtanke, medkänsla och kärlek. Och samarbete kring det nya. Och jag är så oändligt tacksam att vi, att vara här på jorden i den här tiden. Det var, det var många... Jag ska se, det var många år här som jag misströstade, men nu är det verkligen, verkligen drag i det hela, i förändringen. Otroligt fantastiskt är det. Och det går genom att själva i och med att det är en egen spegelvärld, en individuell värld, ett eget skapande. Och 2021 så kommer vi att bjudas på tre stycken kvadraturer mellan Jupiter, förlåt, mellan Saturnus och Uranus. Jupiter kommer också, men det blir nog bara en kvadratur. Men Saturnus och Uranus, de här två som jag beskrev, de kommer att eh, vara i kvadratur som är en av de mest utmanande aspekterna och för mycket, kräver mycket förändring. Eh, både i februari och i mitt i juni och i december eh, 2021. Och här mellan Jupiter och Saturnus så färdas Chiron som hela våra djupaste sår. Och väldigt mycket i den här tiden kring den maskulina energin, hur den har missbrukats. Nu är det dags att, dags att bruka den sanna maskulina passionen, glöden, för den här kärleksresan som vi är på väg att fullborda. Tack, tack för att du eh, lyssnar, tack för att du är med på båten eller farkosten, och tack framför allt att du är här på jorden i den här fantastiska, fantastiska tiden. Tack.